Hej, Per, Magnus, Thomas. Det kan handla om infografik, eller som vi kallar det för, infografik, logografik, piktogram. De kan se ut så här, eller så här. Alla älskar dem för att de når så många människor. Vi delar dem, de får hög räckvidd. Men de har ju ett jätteproblem. Låg tillgänglighet, svårt att få överskådlighet. De ser rätt ful ut ibland. Dyrt att producera. Vi ger er Glyfo. Gå in på glyfo.se, klar idag. Skapa infografik genom att mata in tabulära data. Ni får såna här vackra saker med jack- och tass-symboler. Ren strukturerad data. Går att läsa av blinda. Går att söka av Google. Färdig på 5 minuter. Kan delas. Vad kostar det? Gratis. Självklart för privatpersoner i förskolan. Ja. Vi har halva priset idag. Det funkar jättebra för barn. För lata chefer. Det kommer funka bra i skolor. Det kommer funka bra i årsredovisningar. Glyfo är självklart en hieroglyf. En glyfo säger mer än 1000 bilder. Tack.